här. Nya svansar. Ögon. Sex ögon. Okej. Bygg en insekt av de här delarna. Sex prickar. Åtta antenner. Svansar. Två svansar. Nio fötter. Du är verkligen bra på det här. Bygg en insekt av de här delarna. Tio ögon. Sju öron. Fem fötter. Fyra antenner. Du är verkligen bra på det här. Bygg en insekt av de här. Sju svansar. Åtta prickar. Två antenner. Tre fötter. Okej. Bygg en insekt av de här delarna. Det här är nummermaskinen. Ett, två. Två, möss. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sju pingvinar. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Åtta ormar. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton. Tretton bin. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton. Sexton edlor. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton. Arton pingvinar. Kan du hitta nitton? Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton. Nitton möss. Toppen, du hittade nitton. Kan du hitta elva? Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva. Elva ormar. Toppen, du hittade elva. Kan du hitta sexton? Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton. Sexton bin. Bra jobbat, du hittade sexton. Kan du hitta arton? Ett, två, tre, fyra, fem, sex,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18! Edlor! Toppen, du hittade 18. Kan du hitta 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 möss! Toppen, du hittade 12. Kan du hitta 14? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ormar! Toppen, du hittade 14. Kan du hitta 12? Kan du hitta 22? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 edlor! Toppen, du hittade 22. Kan du hitta 20? Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoett, tjugotvå, tjugotre. 23 möss! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 ormar! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30! Pingviner! Kom så leker vi i kakfabriken. Ett. Kakor med ett geléhallon hamnar här. Ett, två, tre, fyra, fem, sex. Ett, två, tre, fyra. Kom så bakar vi lite kakor. Lägg 4 geléhallon i min kaka, tack. 1, 2. Det där är inte tillräckligt med geléhallon. Den här är till dig, Grodis. 4 geléhallon i min kaka, tack. 1, 2, 3, 4. Tack så mycket. Det var gott. Lägg 5 geléhallon i min kaka, tack. 1, 2, 3, 4, 5. Tack så mycket. Det var gott.